nog lite skillnad att åka en sån här än att åka fyrhjuling. Och vrid runt. Att det är nog lätt att köra ner saker. Fast det gör ju inget. Jag tar höger, va? Vadå? Jag tappade aldrig på den. Och då var ni inte på vägen upp här? Nej, jag glömde. Vänta, hör du? Small. Hör du? Tuff, där bort så. En knall. Antingen var det smällare eller så var det någon som sköt. Nej, det lät inte. Det lät mer som när de skjuter på skjutbanorna. Risk för blindgångare. Är inte det bomber eller? Blindgångare. Blindgångare? Det är väl en bomb eller? Är inte det sån här så du trampar på? Eller fake? Hör du något? Nej. Var gång kommer så hör du. Ja, det är något här nere. Det knakar. Hör du? Nej. Det är något där. Seriöst, det knäpper. Jag filmar dig!